Dear Trench, från Skellefte, fiendeland. Är ni redo för en gammal dänga då? Ja! Härligt. Jag får lite mindre av den andra gitarre. Ska vi riva av en låt från våran debut-EP som heter Eyes of My Enemies. Thank you.
På grund av att jag faktiskt har bott i den här underbart fina staden så tänkte vi spela en helt ny låt för er. Har inte ens ett namn, men blir våran kommande singel. Vi kan säga så länge. Låt. Som inte har något namn den heller. Det kommer. Men
Mår ni bra där ute? Ja! Ska jag måste ta ut öronpropparna för att höra här? Mår ni bra? Ja! Härligt. Då tar vi. We'll be right back.
inte äran för den här spel. Lita inte på batteridrivna saker. Vi borde köra akustiskt här efter. Tack som fan för oss! Bit French!